Sheldon Brogan! Woo! Filmar du? Ja, ja. Filmar du? Men kör nu! Ja. Jag har ingen batteri kvar, jag måste ringa morsan. Ja. Tur och turen. Vi skulle egentligen åkt hem Tuesday. Spelar ingen roll, vi är här för. Vi missade flyget. Planet. Nu ska vi ut i djungeln. I flera dagar på värsta utflykten, Rambo style. Yeah! Alltså, vi kan tälja våra egna saker, så let's go. Vi har ingen kniv, alltså. Ja, men vem bryr sig? Men vad, alltså, har de djur här, eller? Jag vet inte, men kom igen. Eller check. In case of emergency, så... Hem. Och bra är att ta del av UD:s reseråd på Facebook. Trevlig resa!